En av fördelarna med e-post, det är att man kan skicka ett och samma brev till flera adressater på en gång. Och i Eudora gör man så här. Jag skriver i adresserna på rad. Första adressen, ett komma, nästa adress. Och sen kan jag fortsätta att lägga till fler och fler på det viset.